Ja, vloggen i Pratenhallen. Majf har fått lite vila här. Det är islossning. Isen har gått sönder. Vad säger Mikael Norbin, tränare? Ja, det är ju synd att det händer nu mitt under matchen så här. Vi får hoppas att de fixar till det så vi får spela klart. 2-1, vad kan man berätta? Vilka har gjort era mål? Det har Krim Gustafsson och Kim Jakobsson gjort än så länge. Ja. Halva matchen spelad. Gör ni en bra match, tycker du, mot Valmarsvik här? Ja, vi börjar väl ta oss. Vi börjar spela bättre och bättre, tycker jag. Så ja. Jag hoppas vi kan öka lite till här. Ja. Vad står det efter första perioden? 1-1. Ja. Någon speciell spelare som har varit bra då? Ja, Sebastian Johansson spelar jäkligt bra som back idag. Ja, ja. Så vi hoppas att de andra lyfter så blir lika bra nu. Hur många matcher är det kvar efter den här? Det här är våra näst sista. Vi har en kvar nästa vecka. Ja. Och vet du något om det blir nästa säsong, blir det kvar i maj på, blir det fortsatt satsning med det laget? Det blir det säkert. Blivit bättre, klart bättre i år, va? Ja, vi har ju lyft oss flera klasser i år, så att det kommer fortsätta. Ja. Bra, lycka till, fortsätt på matchen. Tack så mycket. Jimmy, håller ni det här? Ja, det gör vi. 2-1 ledning, är säker nu? Ja, det är halva matchen kvar, så det här ska vi utöka. Ja. Det ska vi nog göra. Det här ska vi vinna, inget snack om saken. Det är våran match. Ja, ja. Hur har det funkat idag, tycker du, hittills? Ja, det har funkat bra. Lite segstartat bara, men nu är vi på gång. Ja. Så nu ska vi se till att få hem det här. Ja, så hur firar ni segern? Blir det utgång sen efter matchen, tror du? Inte omöjligt. Nej. Inte omöjligt. Lycka till. Ja. Tackar. Ja. Nu ska spelet, isen är lagad och spelet fortsätter och vi återkommer sen.